Represent the company. Make us proud. Don't hide it from enough viewers. Smoke. Vad för det? Hostile infantry wasted. Jag kollar mätan. Men vadå? Såg du? He's done. It's all ready to deploy. Jävlar, vilken kill. Visst, alltså, det... Nu är min hype ner igen. Fick en snygg kill. Sit rep. Hostile care package above. What my bag? Men det är redan tagen. Du fastnar. Du var ju det fastnar eller någonting. Jag ska se vart det där skottet kom. Nej, han är inte ens igen. Hur? Inbound. He's done.
better than that. Did it get it? Yes, it is a free kill box. Det räcker vad brunkigt. Alltså vad... Hostile care package inbound. Abu, jag hade inget skott. Jag hade inget skott i. Jag såg. Men jag, va? För jag ska skjuta. Det var du som är jävla sniper. Men frågan är du lika bra med sniper i multiplayer? Ska jag söka in dig till Face, mannen? Känner lite bara så jag ska 50% men det men låt oss köra Blackout.